Förhöret med Peter Svartling fortsätter och åklagarna frågar. Tack. Jag har faktiskt egentligen bara en avslutande fråga. Och det gällde Sara Gergio. Ja. Hon var anställd i bolaget om jag förstår det rätt. Ja, under en kort period. Ja. Vem var det som anställde henne? Det var jag. Det var jag. Och vem var det som beslutade hennes lön? Vi förde ju diskussioner kring hur vi skulle hantera lönesituation och fakturer och så vidare. Vem förde de diskussionerna med? Henne och Afran. Och Afran, okej. Okay. Vad var hennes arbetsuppgift då? Hon skulle ha kontorsansvarig. Och vad betyder det då? Sköta allmänna göromål på kontoret. Allt ifrån boka fakturer till att hålla ordning på kontoret. Se till att folk var på plats och följa upp vad folk gjorde, etc. Okay. Vad hade hon i månadslön, kommer du ihåg det? Nej, inte riktigt. Det var en hög lön. Enligt kontrolluppgift ska hon ha haft juni till oktober 2017 haft cirka 200 000 kronor i månaden. Kan det stämma? Det låter högt, men det kanske stämmer. Mm. Och vad tyckte du om den lönen? Jag såg ju på en totalkostnad för bolaget kring Gergios. Så. Förlåt? Kring Gergios. Ja. Afram och... Aha, du menar att lönen var inte till hennes för hennes arbetsuppgift? Oh, absolut, men jag såg det till en total lönekostnad för GGOs. Okej, okay, så det var bara så... en total kostnad, ska jag säga. En total kostnad för både Afram och Sara, är det så jag ska säga det? Ja. Okej. Okay. Och hur... Ska inte Sara Gergio ha lön efter vad hon utför för arbete? Ska hon ha lön utifrån vad Afram Gergio utför för arbete med honom? Ska hon ha lön utifrån vad Afram Gergio utför för arbete? Nej, jag såg till den totala kostnaden för Gergios intressen då. Gergio Holding eller Invest, vilket bolag det nu var. För bolaget. Ja, okej. Okay. Nej, då är jag inga fler frågor. Då ska jag ta över. Kan bli en liten upprepning. Den här värderingen som vi pratade om som ni satt och diskuterade. Grundas den på 220 affären och bara spara. Fanns det något affärsplanstänk också som vägdes in eller var det på något annat sätt? Det hängde ihop med den finansiering som skulle ske och hade skett för företaget. Så att Afram var ju med i de flesta diskussioner kring bolaget och bolagsdrift och affärsplanen och så vidare. Så att det var ju, men när vi satt nivån på hans ersättning så var det ju relaterat. Jag kommer inte ihåg de exakta siffrorna nu, men vi pratade ju om man skulle finansiera upp bolaget då med 300 eller om det var 350 miljoner som vi hade kommit fram till här, så tror jag att vi tog kanske 7 eller 6% av det beloppet och så slog vi ut det på om det var 2,5-3 år och kom fram till det här beloppet då. Att det var skälet utifrån perspektivet att han stod och han tog ansvar för finansieringen av verksamheten. Okay. Och de här investeringarna som skulle göras. Okej. Okay. Av det svaret drar slutsatsen att okay, vi frågar så här istället. Togs det fram affärsplaner över el? Ja. Vilka affärsplaner togs fram och vem gjorde dem? Vem eller vilka gjorde? Alltså den första affärsplanen som jag såg, den vet jag inte vem som har tagit fram. Det var väl antat av Magnus och Afram. Den affärsplan som jag utvecklade sen gjorde jag tillsammans med Alexander Mathisen Öhman. Och självklart i diskussioner då med Afram. Men det här konceptet kring hur vi skulle bygga ett ännu större mer värde för ett bolag. Självklart baserat på att du skulle gjort de här förvärven och haft andra typer av intäkter då. Den jobbade framförallt
jag och Alexander fram med bistånd av Afram. Jag skulle säga att det kanske var 75-80% var Alexanders koncept och idéer som vi spann vidare på. Och vilken var Aframs, den här första affärsplanen du såg? Vad gick den ut på? Det var ju mergers and acquisition. Det var ju uppköp och skapa tillväxt genom förvärv och omsättning. Och sen börsintroduktion. Okay. Och fortsätta sen med förvärv. Men det var hela tiden uttalat att du skulle hitta andra affärsmodeller, för man tyckte också att det var väldigt intressant hela det här området med clean energy och bara förvärva och växa upp till en viss nivå på den nordiska marknaden. Det finns inte en oändlig mängd bolag man kan köpa. Okej. Och sen säger du att du och vem mer började jobba med affärsplan? Efter de här direktiven, de här diskussionerna så började jag och en annan herre, Alexander Mathisen Öhman, jobba fram det här. Och vad var det som skulle finnas i den affärsplanen? Vi gjorde ganska mycket, och framförallt Alexander gjorde ganska mycket research kring och arbete kring att utveckla koncept inom clean energy, hitta nya modeller för tillväxt. Det var ett enormt intressant affärsområde. Okej. Men den här första affärsplanen, den var mer clean på mergers and acquisitions? Ja, det var huvudfokuset. Mm. Jag kan se faktiskt att du har lagt in, när du fick den här frågan på polisförhör, så sa du att det fanns en tredje bult i den ursprungliga affärsplanen. En tredje produkt? Ja, du har sagt så här, någon som kunde rodda verksamheten, det ska ha varit du. Ja. Jag kan lägga upp det. Ja, visst, absolut. Vi fick samma fråga som nu. Mm-hmm. Och det är present 211 i protokollet. Högt upp här gulat. Aframs ursprungliga affärsplan var inköp av kundstockar, finansiering av investerare och någon som kunde rodda verksamheten. Och det var Peter Svartling som var den tredje pusselbiten. Ja, det är ju något. Alltså, de behövde någon annan än Magnus för att skapa den här tillväxten och drifta bolaget. Men det var det som var så att säga den första affärsplanen? Ja, jag såg inte exakt vad det stod där nu. Det stod någonting att... Inköp av kundstockar, finansiering av investerare och någon som kunde rodda verksamheten. Och det var Peter Svartling som var... Finansiering av investerare, det måste vara ett fel uttryck, men okej. Okay. Ja. Finansiering och alltså att hitta investerare, ja. Ja. Och vem var det som kom på idén att man skulle göra miljöfrågor i affärsplanen? Clean energy och så. Alltså det var ju redan då ett jätteintressant område som jag tror väldigt, väldigt många människor tittade på. Det var väl kanske jag personligen blev inspirerad av Al Gore, den här filmen som kom några år tidigare. Och sen man såg vad Elon Musk gjorde då. Förstod att det skulle bli en enorm tillväxt här i både bilar och batterier och solceller och egen lösning av energiproduktion. Så där tror jag att vi alla var medvetna om och pratade om. Och vem var det som kom med idén att man skulle lägga in miljöfrågor i affärsplanen? Just nu så minns jag inte riktigt vad. Så det var pågående diskussioner. Jag vill minnas nu att vi pratade mycket om det här, att lägga in någonting som kunde få ett mervärde förutom de här uppköpen. Att det var ganska naturligt att man tittar inom clean energy. Det sker inte så stor tillväxt liksom på annan energiproduktion. Vi pratar vindkraftverk och kärnkraftverk och sådana saker. Du har uttalat så här på sidan 206 i det här 16, Erik.
med gul markering. Först berätta om det du sagt nu här med miljön. Peter Svartling blev inspirerad av att Tesla sysslar med bland annat solceller på tak och bilbatterier. Peter Svartling var därför tydlig med att Vreel skulle lägga in miljöfrågor i affärsplanen, som att ställa om till förnybart med solenergi med mera. Affran var positiv och bad Peter Svartling bygga ut affärsplanen rörande miljöfrågor. Är det korrekt att du sagt så till utredningen? Ja, det är säkert så. Absolut. Och? Men det som jag sa, det här föregår sig av diskussioner som vi har fört länge, jag och Alexander, som jag går långt tillbaka i tiden med, och även när vi satt och pratade med Afram. Så att det var väl mitt jag minns inte exakt. Det var på mitt initiativ att prata om den här affärsplanen som vi ska bygga och bygga vidare på. Alexander, vem är vi pratar om då? Alexander Mathisen Öhman. Och blev han anställd i Vreel? Ja. När blev han det? Oktober. November, oktober. Så är det korrekt att du och han jobbade vidare med affärsplanen? Ja, det var ju vårt huvudansvar. Mm. Eller var mitt huvudansvar och jag tog hjälp av honom. Jag har jobbat en hel del med honom tidigare. Så jag som ville ha in honom i verksamheten och fick igenom att anställa honom då. Okej, så var ditt förslag att anställa honom? Ja. Vad har han för bakgrund? Jag jobbar med mig i många projekt. Han har tidigare bakgrund inom design, affärsutveckling, marknadsföring. Jag var på byråer, jag har varit en tv-produktion med reklam. Han har jobbat med Eton, skjortor, marknadsföring globalt. Han hade jobbat med mig på Poseidon som marknadschef. Hade någon av er erfarenhet inom elbranschen sedan tidigare? Nej. Och berätta lite hur ni jobbade fram. För vi har ju sett en del affärsplaner här. Kan du berätta lite utvecklande hur ni jobbade fram då? Under perioden här då, den hösten in i början på december, så var jag var ju väldigt mitt största fokus var ju att få den här förflyttningen av kunder att fungera i Sverige och i Finland. Så det tog upp väldigt mycket av min tid och energi, och även Magnus och Håkan och Peter och dessa här som vi köpte av, och Håkan började jobba med oss sen framledes. Så att det var ju i början så la jag det på Alexander att utveckla idéerna och tankarna. Så det var väl det han mest fokuserade på. Och sen komma med sina tankar och idéer. Och det blir ju som ett... Ja, vi är vana att jobba på. Det blir ju kreativa diskussioner där man liksom någonstans bollar fram och tillbaka och utvecklar någon idé. Och Afram var med i många av de här diskussionerna också. Stämde av såklart med Magnus vad han tyckte och tänkte och trodde, och vad hans erfarenhet kunde ge till Vika och prissättningar och så vidare och så vidare. Men jag ska säga att det var som jag tidigare nämnde, cirka 80% av det där jobbet gjorde ju Alexander initialt. Var bodde Alexander? Ja, han bodde delvis i Kalifornien, i Santa Barbara, delvis i Göteborg. Gjorde du någon resa till Kalifornien? Ja. När var den? December. Vad gjorde ni på den resan? Framförallt jobbade vi intensivt och fokuserat på att försöka få upp affärsplanen. Och sen fick vi också ett investormöte som blev inbokat åt oss när vi var på plats. Som vi åkte iväg och hade då. Vem eller vilka träffade ni då? Ja, vi träffade, nu är jag så dålig på det här med namn igen, vi träffade någon som visade sig vara Mark Bishops bror. Kommer inte ihåg vad han heter nu. Och vi träffade någon
Ja, var någon lustig herre med bred Texas-accent och cowboyhatt på riktigt och sån här läderrem runt halsen med någon ko eller något, eller så här kohuvud på. Och vi träffade också en herre som jag inte heller kommer ihåg nu, men som sen satt med i styrelsen ett kort tag i Burell. Ni får nog hjälpa mig med namnet. Kan det vara Daniel Ungerna? Förlåt? Kan det vara Daniel Ungerna? Yes, Ungerna, just det. Mm, korrekt. Och så var det någon mer. Jag tror att det var fyra potentiella investorer då. Och vad pratade ni om på det här investorsmötet? Ja, vi körde ju en PowerPoint-presentation som vi satt ihop och satt och deadline-crushade liksom. Tills vi hoppade in i bilen och körde ner till mötet. Så det var ju något vi, det var ju väl det som vi hade jobbat på, som Alexander hade jobbat på, vi hade jobbat på, och sen så liksom blev det, och vi satt och ja, finjusterade och hade ju börjat på en PowerPoint, men sen blev det plötsligt ett väldigt skarpt läge när vi var där. Så vi hade det mötet och ja, det kändes som att det gick väldigt, väldigt bra. Mm. Vad ingick i den PowerPoint-presentationen? Ja, det var ju grunden till stommen till det här att trada energi över gränser då med solvarma ställen på vinterhalvåret i Sverige med Norden. Och hur långt var mötet? 2 timmar kanske. Och en halv. Och hade investorerna några följdfrågor? Ja, det... Gud, det minns jag inte. Det är... Det var ju säkert diskussioner och debatter, men jag kan inte komma ihåg specifika frågor. Och vad syftet, vad ville ni övertyga dem om? Vi ville presentera den här idén och det här bolaget som vi hade och som vi hade en, vad vi då tyckte var en storslagen och fantastisk affärsidé och plan som vi ville liksom få förståelse för och uppskattning för och förhoppningsvis att de ville investera pengar i bolaget. Jag tog ni upp det att ni ville att de skulle investera pengar i själva bolaget? Ja, alltså jag tror inte vi hade en... Jag tror inte vi hade ett erbjudande prestation, utan det här var ju en, det var ju liksom Afrans kontakter och Afrans som har satt upp det här mötet, så att vi var ju mest där för att presentera affärsidén. Så ni tog inte upp så här, även om ni inte hade ett konkret erbjudande, att ni ville att de skulle investera i själva bolaget? Det är jag är säker på att det var tydliggjort i det mötet, att det var ju Afrans som skulle följa upp det här mötet sen, och Afrans som bad oss åka dit för att göra prestationen. Och förstår du rätt då att investera i bolaget så att ni fick mer likviditet och kunde göra till exempel förvärven? Ja, vi höll ju på med en affärsplan som inte var färdig då, som vi ville väcka ett intresse för bolaget och för den här affärsmodellen såklart. Men det som kom fram sen i affärsplanen skulle ju vara en kombination, vilket det också blev. Alltså bara snabbt. Bilaga 13 av 69 har vi en PowerPoint som inte är en färdig affärsplan. Vi har fått den, kan jag säga, av Lars-Erik Magnusson. Mm. Den ser ut så här. Är det här någonting? Var det den här ni presenterade eller var det någon annan? Då får nog klicka fram några sidor till. Det är definitivt något som jag har där. Om du går tillbaka... Ja. Om du kommer ihåg. Alltså. Ja, alltså, det här är ju det här är en tidig PowerPoint. Mm. Så det här är ungefär december 2015.
Ja. Fanns det någonting om de här batterierna och sånt? För jag kan ju se att det är batteri tidigare än den här. Eller det här så att säga den första. Det här är det första som vi... Ganska snyggt måste jag säga. Men det är det första vi lämnar ifrån oss. Som dokumenterar det här. Med batterier och så. Som ni ser här i källaren. Sen att vi har ju... Det är inte första gången det här omnämns såklart. Det här har ju varit med i ett utvecklingsarbete som har pågått. Och diskussioner i någon månad innan det här. Men det här är... om vi tittar på alla, jag kan inte svära på att det här är exakt det vi visade upp i Newport Beach. Men det är åt det här. Kan vara så att det här är... Mycket av det här känner jag igen. Här har vi ju Tesla-batterier och elcyklar. Men det här är i stort sett så är det här nog det vi presenterade i USA. Det kan ha varit några justeringar vi har gjort. Och då säger det här är framdiskuterat i någon månad. Vilka är ni som... Du sa att precis nyss att det här var framdiskuterat i någon månad. Vilka är ni som har diskuterat fram? Ja, i stort sett så är det jag, Alexander, Afram och Magnus. Och vem är det som gjort själva presentationen? Förlåt? Vem är det som gjort själva presentationen? Alexander och jag. Än en gång, Alexander till stor del har gjort mycket av det här jobbet. Han är väldigt mycket bättre än mig på design. Har ni haft kontakt med någon utomstående när ni gjort det här? Du menar i... Ja, i elbranschen, någon konsult eller liknande. Nej, alltså jag tror att vid det här stadiet var det nog bara Magnus som var vår elexpert. Han hade ju, vad jag hade fått inflöda med, säkert 10 års bakgrund i energi. Och både initialt verkade och var också omtalad som väldigt kunnig och sen också bevisligen väldigt kunnig. När kommer den första affärsplanen fram sen? Alltså en full färdigutvecklad affärsplan. Jag vet inte. Det är mycket jobb i en sån. Februari, mars, februari. Vi har 3 affärsplaner som vi har sett i alla torer. Det är en som heter, och den heter alla 3 Changing the Energy Game. Ja. En är daterad januari 2016. Ja. En är daterad mars 2016. Och en är daterad maj 2016. Ja, men det verkar ju rimligt då. Var lite snabbare än vad jag själv trodde. Januari, mars och maj, ja. Presenteras de någon av de här för investerare? Ja, alltså... Det får du nästan fråga Afram om. Jag drog ju de här i olika varianter med banker och med de här elförsäkrings, alltså volymförsäkringsbolagen och volymuppköp, alltså eluppköpsningsbolagen och garanterat också träffat Lars-Erik Magnusson några gånger och även den här Maximilian, så han har ju varit involverad och tittat på de här bitarna också. Kan ha varit så att jag också har visat det för någon. Vad sa banken om? Ja. Förlåt. Vad sa banken om det när du presenterade dem? Och tyckte det verkade liksom häftigt och imponerande. Lite olika. Nordea frågade, i Finland frågade till mig om man kunde investera i bolaget. Jag var inte där på ett investormöte då, men då sa att det stod dem fritt såklart. Men de vill inte ge dem... De vill inte låta er vara bankkunder i för sig. Jo, Nordea i Finland var ju bank. Vi var ju bankkunder där. Jag ska titta ett par nedslag bara i... Den sista, den som är maj 2016. Och där jag får upp bilaga 13, Bertil. Sidan 138. Och jag ska förstora upp lite. (Hör)
Då är jag här. Ser du mina pluttar? The real's target is to within 5 years have a population of 1,767,668 användare, propelling the company to one of the largest energy companies on the Nordic market. With our Verel One product, 15 euro per månad erbjudande, så kommer bolaget introducera en ny affärsmodell och starkt etiskt patos och lägsta elpris. Och så bedömer ni också att ni ska ha 15% i den nordiska regionen marknadsandel. Kan du kort berätta hur ni har räknat fram de här antagandena eller målet? Det här är ju fortfarande en kombination av att göra en massa förvärv och sen erbjuda då de kunde man ha köpt upp, både att såklart vara kvar som elkunder men att erbjuda dem det här Verel One då. Och i det här läget så har ju flera människor varit involverade i den här affärsplanen från jobbet, alltså Magnus Winfridsson och Linus Rönnroth. Och hur vi kom fram till exakt den där siffran, det minns jag inte, men det är ju en procent av så här stor kundgrupp är det, om man tar så här mycket, alltså i Norden, om man tar en sån här procentandel så blir det så här många användare då. Och sen hade vi nog antaganden. Det borde finnas i ekonomiska sammanställningen en del om antagandena, skulle jag anta. Har det göra, men det står fortfarande inte hur ni har räknat fram det, det är ju fortfarande bara antaganden. Vi hade någon form eller någon modell för att komma fram till det. Ja, alltså, det var ju, Linus var ju vår räknekille. Jag kommer inte ihåg vilka antaganden. De här diskuterades ju fram och tillbaks. Men jag är ganska säker på att det handlar om att vi har räknat på procent på volym. Alltså volym av kunder i den nordiska marknaden. Hur stor den är, hur många användare eller elkunder det finns i Norden, och så att man skulle ta någon liten procentdel av det. Men den exakta räkningsnurran kommer jag inte ihåg nu. Och hur skulle ni få så många kunder? Skulle ni övertyga dem att gå över till er, eller skulle det vara fusion eller en kombination, eller hur hade ni tänkt det? Framförallt så skulle man ju då köpa och fusionera och slå sig samman med bolag i olika former, och sen skulle man då erbjuda dem den här tjänsten. Och självklart en hel del pengar till marknadsföring framöver också, när man bara kommer intäkter. Fråga, var Afra med på, hade han godkänt det här, eller var han med i arbetet, eller hur? Han var ju både bollplank och med en del av resonemangen och arbetet kring det här. Men här var han ju mer rådgivande, om vi ställde frågor till honom och diskuterade en del av koncepten med honom. Nordic Light står en del om. Mm. Vad var det för någonting? Inte här alls, men det står längre fram. Men jag tänkte fråga det innan jag visar upp. Mm. Nordic Light är väl den delen av konceptet när man då kan erbjuda över en tidsperiod på, om jag inte minns fel, 8 år, att man har gratis el hemma. Att man istället för att betala då en elleverantör, vad det nu kostar, 1 000, 1 500 i månaden, lite beroende på hur man bor, självklart mindre om man bor i lägenhet, men vi riktas ju, även inte var framförallt tänkt att rikta sig till villa och radhusägare och även kanske fastigheter då där det fanns bostadsrätter, men det gick. Enkelt förklarat så går ut på att man installerar en solpanel på sitt tak eller fastighetens tak. Och den finansieringslösning vi skulle erbjuda skulle då motsvara din normala elräkning. Och under sommarhalvåret så täcker ju en solpanel ett normalt hushållsdriftsbehov. Men på vinterhalvåret så gör det ju inte det. Och därmed fanns det här, Nordic Light handlade om det här balanseringen mellan solceller på soltäta ställen under vinterhalvåret i Sverige, där det då är sommarhalvår, och soltätare ställen. Och en överproduktion på de soltäta ställena som man skulle få mot att de installerade solceller på sina tak, så skulle vi få överproduktionen.
och den skulle man sälja på spotmarknaden i de länderna och med ett arbitrage då på nästan upp till 67% så skulle det här bli en väldigt, väldigt god affär. Kunde man då få för de här pengarna kunde man handla den el som behövs för att täcka upp ett hushållskostnader eller energibehov under vinterhalvåret. För att en solcell producerar ju även energi på vinterhalvåret i Sverige, fast det är ju i mindre utsträckning då. Och vem eller vilka är ni som har utvecklat den här produkten eller konceptet kan få säga? Ja, det är ju Verel som har gjort det. Det är... Vem eller vilka på Verel? Ja, igen då. Stor del av konceptet kommer ju från Alexander. Det har ju vidareutvecklats och marinerats fram av alla tidigare nämnda personer. Och vi har också, här gjorde vi utvecklingsarbete med stora solcellstillverkare och batteritillverkare i Tyskland. Gjorde demoprojekt, gjorde ramavtal med dem och skaffade oss återförsäljaravtal för att kunna köpa in olika mängder av solceller och batterier då, som krävs för att drifta en sån här anläggning. Så helt enkelt skjuter man över pengarna som går till ett elbolag, skjuter man över som kund till en investering i sin egen fastighet. Man betalar lika mycket under 8 år och sen äger man anläggningen och då kan man ha gratis el. Betala en månadsavgift till oss. Är det någon av idéerna i Nordic Light som är Aframs idé? Förlåt? Är det någon av idéerna i Nordic Light som är Aframs idé? Idé? Mm. Jag tycker det är jättesvårt att sätta en kovenans på idéer. Vem som tillför vad i diskussioner och utvecklingsarbete. Grunden kommer från Alexander Mathisen Öhman. Sen skulle jag vilja säga att alla har bidragit på olika sätt. Och masserat, marinerat, kondenserat ner det här till någonting som vi sen var överens om att det här är produkten vi ska erbjuda och sälja. Anledningen att jag frågar att på sidan 282 i 16 Erik. Så har du svarat så här på frågan. Har Afram varit med och utvecklat den här produkten och dess idé med Nordic Light? Peter säger att det är svårt att svara på försöka få honom att förstå. Sen kanske Afram haft åsikt på produkten mellan PowerPoint-presentationen i december och businessplanen i februari och kommande businessplanen. Grunden är att 85% Alex idéer, sen 15% Peters idéer och sen kanske Afram kommit med några tankar, men det kanske varit mer april-maj 2016. Afram kan ha lagt till något till affärsplanen. Är någon av dessa idéer Nordic Light, Aframs idé? Peter säger att det är det inte. Nej, det är väl ungefär det jag sa nu, eller? Då, men det är det här en minnesbild att vara så. Det var med Nordic Light. Ja. Och varken du eller Alex har i bakgrund i elbranschen. Hur har ni kommit fram till den här idén? 5% Alex idé och 5% idé. Ja, man är smart, gör mycket research och är kreativ. Och sen testar man och utvecklar idéer. Hade inte heller någon bakgrund i dykindustrin och kom fram med världens första helautomatiserade rebreather som var godkänd för dyk för nybörjare. Revolutionerande. Astronautteknologin ner under vattnet. Det finns fortfarande. Jag är varken ingenjör eller erfarenhet i dyk. Produkten finns, säljer. En annan jag kan se i affärsplan, det här på sidan 146, en prissättningsmodell. Mm. Hur fungerade den? Oj, om du kommer inte mycket där? På. Nej. Jo, det här är väl lite det som jag pratar om då. Att man får, i slutändan så har man en kostnad på ungefär 100 euro i månaden. Och då har man hela paketet. Man har värme under vintern, man har solpaneler. Man har löst energifrågan i sitt hem. Man investerar i sin fastighet istället för att betala till E.ON eller Vattenfall eller vilken leverantör man nu har. Och efter 8 år skulle man då äga hela anläggningen själv och producera egen energi gratis. Under tiden har man då kanske installerat något som har ett värde på några 100 000 kronor och ökar värdet på sin fastighetspark också.
eller sin fastighet? För den översta här verkar inte vara med solenergi. Det är bara att man betalar en fast avgift på 17,50 euro per månad. Ja. Var det något unikt, en prissättsmodell som var bättre än konkurrenternas, eller hur? Vi var nog, tror jag, först med det i varje fall i Sverige eller i Norden. Att man betalar en fast avgift och sen så lägger man på, så skulle man bara få köpa spotpris. Nu finns det flera konkurrenter som plockade upp den tråden. Jag tror ingen hade den innan. Utan att du kommer ner då i, du betalar en fast avgift för nät och uppkoppling till oss och sen så får du direkt spotpris utan påslag. Det är en mer vanligt förekommande modell nu i varje fall. Min uppfattning är att det här var bättre för konsumenterna än för konkurrenternas prismodell? Ja, definitivt bättre om det var en fastpriskund, som väldigt många av kunderna i Finland var. I Sverige så beroende på, det har inte samma utslag som de flesta hade rörliga priser i Sverige. Sen har jag en fråga om den här batterilösningen, vi ska inte gå in på det i detalj. Men det finns på sidan 143 och 144. Och bara här jag ska förstå upp så det ser lite. Batteriet baseras på Teslas öppna patent. Mm. Var tanken att det skulle vara ett samarbete med Tesla? Ja, under en period så var det. Jag var nere i Holland och vi hade kontakter med, ja, genom en bekant till mig som heter Peter Karlsson som jobbade på Tesla på den tiden och var deras supply chain chef och satt i ledningsgruppen på Tesla. Han har ju numera den här Northvolt i Sverige. Enorma batteriparken i när de bygger i Sundsvall. Han tyckte det här var jättecool och häftig idé. Jag var uppe och träffade honom i, ja, uppe i, han bodde där uppe i Silicon Valley. Han introducerade oss för Europachefen på Tesla som satt i Holland. Så jag var nere och besökte dem och vi inledde diskussioner om ett samarbete och ett samarbetsavtal. Jag tror åtminstone en draft på det kom fram till oss. Det finns säkert också i våra mail som ni hade hittat och tittat på. Och då är det så att de har några öppna patent kring batterilösningar som vi skulle kunna nyttja. Och sen så skulle vi i det där första läget så skulle vi vara återförsäljare åt deras batterier som en del av vår lösning. För vår lösning gick ju egentligen inte ut på batteriet. Men sen kom vi också på att om vi kunde bygga och tillverka våra egna batterier så skulle det både bli mer kostnadseffektivt för kunden och större marginal för oss. Vi kunde också bygga in flera smarta funktioner i batterierna som var styrda efter vårat system. Så är det med Tesla föll? Det föll. Varför hade ni med det i affärsplanen? Ja, det föll väl efter det här, tänker jag. Men det var andra delen ni presenterade för investerare, men sen så tog man bort det, så att säga. Ja, alltså samarbetet föll med Tesla. Jag tror att de såg att de inte ville ha återförsäljare, utan om jag minns rätt så ville de ha bara sälja sina egna batterier. Bara, hade det någonting med priset på batterier och jag? Deras priser, eller? Mm. Deras batterier är ju, eller var, jag vet inte hur det är nu, var ju dyra. Så att vi tittade ju samtidigt på flera lösningar. Och var ner i Tyskland och besökte några batterileverantörer och kände att det kanske var en, ur vårt perspektiv, en bättre lösning att att så att säga branda ett batteri till oss själva. Mm. När man gör en sån här affärsplan då, och det är en sån fråga om han ska ha ett batteri och man ska lägga in det i sitt system, gör man ingen undersökning om vad det ska kosta, den lösningen? Mm. Ja. Och sen funkar det inte för batteriet var för dyrt, eller? Vi såg att vi skulle vilja ha bättre marginaler så att vi fortsatte att söka efter batterileverantörer. Ja. Och då är min nästa fråga, hur mycket pengar behöver man få genomföra den här idén då? Har ni räknat på det? Absolut. Ja, och hur mycket var det då? Ja, alltså, konceptet går ju ut på att hemägarna eller fastighetsägarna ska ju, de betalar ju själva för batterierna. Mm. Så det vi skulle lägga pengar på var ju utvecklingen av
produkten och mjukvaran och lösningen och erbjuda den som kompletta paket till kunder. Och vad hade ni projicerat för kostnad för det då? Det var ju åtskilliga miljoner, jag kommer inte ihåg priser nu. Nej. Men sen var man tvungen att köpa batterierna då också innan man kan leverera dem till kund? Nej, inte nödvändigtvis. Vi köpte ju upp några batterier för att testköra och prova och köra i bänk så att säga, prova systemen på. Ja, men jag tänker bara, när man kommer med en sån här affärsplan, då kommer ju givetvis investeraren fråga, jaha, hur mycket pengar behöver vi för att få det här i hamn? Ja. Ja, och vad var ert svar då? Det minns jag inte nu. Det finns väl projektioner här i... Jag kan inte komma ihåg beloppen nu. Ja. Eller, det vill inte svara just på batteri, för det kan jag säga. Kostnaden där, det är inte med i affärsplanen. Men jag har med en financial plan och då är jag på 13 Bertil. Ja. Sidan 169. Stycke 2. According to the cash flow projections in this business plan, not including funds for direct costs related to electricity purchases, year 2001, will require capital raise to avoid negative cash flow. The amount necessary to obtain break-even cash flow year one is 37 million euros. Mm. Och sen står det också här på tredje stycket, when it comes to electricity purchases, the amount of electricity bought at spot price and then sold at the same spot price to the company's clients will be held outside of this business plan's projections. And will only affect short-term cash flow projections. The company will need short-term funding for a period of between 4 to 7 weeks ahead of each invoice batch being distributed. Och sen så står det att nonetheless, an initial equity raise of 8 million euros is deemed necessary to cover increased electricity volumes in the short term before the aforementioned credit facilities are in place. Last but not least, 5 million euros are needed to optimize the company's capital structure by redeeming a bond in the company's balance sheet. Uppfattar jag korrekt att det här är tanken bland annat att investerare ska, ni behöver få in 37 miljoner euro, 8 miljoner euro och 5 miljoner euro? Det är svårt att svara på så här kortsiktigt, men det är möjligt att de här 8 och 5 ingår i de här 37. Det kan inte jag svara på så här snabbt. Så det kan vara 37 eller 37 plus 8 och 5. Ja. Så tanken med det här var att investerare skulle få gå in och investera i Verel och ge de här pengarna. Ja. Och återigen, Mårten har ju visat dig hur mycket pengar som Gerge Holdings håller sina aktier för. Om de hade gått in i Verel istället, hade det hjälpt situationen? Vem som än hade gått in med 37 eller 37 plus 8 plus 5 eller vad det nu stod där du tog bort just hade ju såklart hjälpt situationen. Jag har några få frågor också. När är den här affärsplanen redo enligt din mening? När är den redo för att visas upp för investerare? Ja, alltså, jag tror att om man ska prata om att visa upp det för externa finansiärer som man inte har någon direkt relation med, så är det nog mer den här sistnämnda som är redo. Men vi har ju uppenbarligen, jag visade ju en sak i december och vi visade säkerligen den här i januari, februari då, kanske om det var klar i januari. Och sen visade väl också saker i, då kom ju en annan i mars, det här var ju ett arbete under utveckling för att få en färdigställd affärsplan som man kunde visa för externa investorer. Så folk man inte känner. Så tanken var väl också att Afram skulle liksom ha i sitt nätverk, hade massor med penningstinna investorer. Där är ju upp till honom att diskutera hur och vad och varför och när och hur mycket. Och för vad man skulle få för det. Jag skulle då, nu har inte jag sett den vi hade i mars, eftersom du har visat lite på första PowerPointen och den sista från maj, antar jag att det var att du sa att den skulle jag kunna gå ut med personligen och till folk som jag, om jag säger om jag inte känner, och visa upp den för. Vet inte om jag kan säga det om mars eftersom jag inte har sett den, vi behöver kanske inte gå in i sån retorik just nu, men jag tror att det skulle bli en sån här som man kunde gå ut till
ett IM man kunde gå ut med till många. Vi hade ju redan stött på problem här under våren. Ja. Anledningen jag frågar är att det finns lite några mejl här vi kan titta på. Den finns sedan 48 i PowerPoint, i Virel PowerPointen. Virel PowerPointen, är det presentationen eller? Nej, det är, förlåt, det är från vår sak. Det är vår PowerPoint. Så vi talar om det för detta. Okay. Som vi kan visa för investorer. Det finns flera, du kan se. Ja, det kan du se. Snart kan jag se. Ja, snart kan du se. Vilken sida? 48. Är det den du tänkt på? Nej, du, en sida till tror jag. Det vanliga, där, ja. Precis. Ja, så. Ja, nej. Där. Det finns ju ett mejl den 20 april från Winfridsson där han skriver och hoppas allt är bra. Och så skriver han, vi behöver arbeta vidare med våra affärsplaner och känner att vi behöver komma längre innan vi går in i samarbete. Ja. Och då förstår jag det som att då är den inte färdig vid det här tillfället, eller varför anser inte ni den vara färdig vid det här tillfället? Ja, eller han, som jag sa, den här sista som vi tittade på, ja, som det var från maj, den utan att ha sett allt nu så känner jag att det var nog, och du, ni sa att det var den sista vi hade i våra, ja, det finns en uppdatering av den i oktober sen, ja, 2016, ja, också. Men, så att om det här då är i april så kan det stämma. Ja. Mm. Det här är ju Marcus som säger det här, så att han anser det. Och... ja. Ja. Det, sen nämnde du att det var en sammanslagning, eller så förstod jag det i alla fall, av Aframs affärsidé med Bara Spara och Energy 220, och sen så det här påslaget med grön el eller energi, batterier och så vidare. Bruna, den här första versionen, har du sett någon skriftlig version av den bara? Vilka pratar om nu? PowerPointen i december, eller? Nej, PowerPointen i december har vi ju sett. Ja. Men bara den här delen, den här affärsplanen, du benämner den ibland som affärsplan, som innefattar bara tanken eller idén om att man ska köpa upp kundstockar. Har det funnits någon skriftlig affärsplan? Eller har det bara presenterats som en affärsidé? Jag under Eden, jag minns inte riktigt. Jag är ganska säker på att jag har sett någonting skriftligt på det. Och vad skulle det vara för någonting då? Affärsplan eller affärsidé kring med en ekonomisk prestation kring hur man skulle då förvärva ett antal bolag och vad det skulle kunna ge i volymer. Mm. Men i ljuset av att den här inte är färdig, skulle du säga att den, så fall som du såg då, var det en färdig affärsplan som du fick presenterat för dig, eller var det affärsidéer på papper, om du förstår vad skillnaden är? Jag tror jag förstår vad skillnaden är. Ja, nej, jag tror inte jag såg, jag har inte sett en så här utvecklad affärsplan som det vi tittade på här i mars, och nu såg vi bara några sidor, men den är ju rätt omfattande, om jag inte minns fel. Mm. Men något sånt har du inte sett gällande den ursprungliga idén? Det är något sånt som är genomarbetat och designat och nej. Nej, okej. Tack, då har jag inte... Ja, jag ska byta ämne lite. Jaså? Ja. Musik? Nej, okay. Nej, tyvärr inte. Nej, okay. Väldigt lite musik i det här förhållet. Du pratar om en felbetalning och jag ska visa dig i 13 Bertil, tror jag det är, sedan 420. Ta lite tid här. Den har klart att hållit på en timme efter lunch. Ja, nästan. Ja.
Här är ett mejl från 2 mars 2016. Mm. Mellan Emil till dig. Peter, skicka ett mejl direkt till Finance at Argentarius Group och ber dem flytta 1 miljon euro från AI12 till AI3 som betalades fel. Då kommer jag detta ASAP på problemet löst. Lägg inte mig eller Phil på CC. Vilken sida är det? 420-13 Bertil. Är det här den felbetalning du pratar om? Ja, det här är en av de mest pinsamma händelserna i min yrkeskarriär. Jag... Men då frågar jag, var det den felbetalningen du relaterade till tidigare? Ja, det måste jag. Ja, det är, jag har bara gjort en stor felbetalning i mitt liv. Mm. Vad var det här? Ja, det var ju en ränte och jag tror också amortering på det första obligationslånet som vi hade. Och jag skulle sitta och betala här och det var väl rätt ny. Det snurrade massa olika namn och alltså företagsnamn och så. Jag satt där med den här dranerlistan i bankprogrammet och skulle göra den här betalningen då. Och valde fel. Och fattar inte hur jag kunde göra, men jag valde fel i alla fall och tryckte iväg en betalning på ganska mycket pengar. Som ni ser, 1 miljon euro. Och det uppdagades väl när Afram gick på mig och sa att det har inte kommit in de här pengarna. Du sa att du har skickat dem. Vad har du gjort? Vad har hänt? Och jag bara, jo, jag har skickat dem. Ja, otroligt pinsamt och jobbigt. Ja, det var ju tungt att rättas till. Så att då... Jag kommer inte ihåg hur de här turerna var. Det var som ett... Det var jättejobbigt för mig att ha gjort det här felet i varje fall. Så att det... Ja, det kom ett... Jag vet inte hur det var om Afram... ringde Amir, vi skulle lösa upp det här på något sätt. Och så kom den här instruktionen då till mig. Och vad vi kunnat se så är det inget om Anthony Farrell i de här mejlen. Men förlåt? Du sa innan att möjligen kunde det här vara med Anthony Farrell. Det har vi inte kunnat se i mejlen. Nej, det vet inte jag heller nu. Det var något som jag... Men, lägg inte mig eller Phil på CC. Vem är Phil? Det var väl också någon person som var... Har du något namn så kan jag känna igen det. Philip Eaton Richards. Förlåt? Han var Philip Eaton Richards. Philip Eaton Richards. Det är ett namn jag känner igen, ja. Känner du igen det mer än så här? Eller än vad? Nej, det är ingen person som jag har träffat. Varför ska du inte lägga Emil på CC? Emil var ju... Jag kallar honom Amir fortfarande, men han var ju frånkopplad den här verksamheten, så att... Han ville väl inte vara involverad, men han blev väl tydligen ombedd till att, inte av mig då, men ombedd att hur man skulle åtgärda och rätta till det här. Så han ville väl hålla sig borta från det, jag vet inte. Det var ingenting jag reflekterade så mycket över. Jag tycker många gånger skickar man mejl och man ser sig av människor och sen så blir man till sig, ja, ser sig inte de här utan på det här. Det tycker jag många gånger i min karriär. Jag såg ingenting märkligt med det i alla fall. I de här olika ägarstrukturerna och de här olika ägarstrukturerna så förekom det en del namn som jag aldrig har, alltså människor som jag aldrig har träffat, utan som var med på olika CC-snurr och sen kan jag ha tagit svara alla eller skickat alla eller vad jag nu kan ha gjort. Jag vet inte ens om jag hade skickat något av dem, men han bad att jag inte skulle göra det. Jag vet inte. Du sa att Emil hade skjutit ut sig. Här är ett annat mejl den 11 oktober 2015 och jag är på sidan 571-13 Bertil, 11 oktober 2015. Jens, Trustbud är i stora problem med Finansinspektionen, vilket får meddelas till marknaden imorgon. Linus är djupt involverad, så vi är oroliga för att han kan bli en belastning för brev. Han måste omedelbart sägas upp med hänvisning till oegentligheter i hans tidigare uppdrag som styrelsemedlem och CEO i Trustbud. Hur kan Emil Jensson här? Vilken sida var det här? 571-13 Bertil. Förlåt, hur kan man vara frågan? Hur kan Emil ge den här? Jag uppfattar det som en order. Ni måste säga upp Linus Lönnroth.
Han har ju flyttat ut sig i bolaget. Ja, eller blivit utköpt. Alltså, under en period här i de här bankaffärerna så hade ju de som hade dosa i företaget var ju Emil och Magnus. Och det här är ju i oktober. Det här, jag vet inte exakt hur länge det pågick, men det pågick säkert till januari, februari. Så det var ju himla omständigt att hela tiden försöka få det här signerat och dubbelsignerat då för Magnus och av Amir som var, jag tror att han var på Malta, det vet jag inte, men liksom, här kommer ju något som han, ja, han bryr sig väl om situationen och verksamheten. Det är ju bland annat jag och Patrik och Magnus är med på CSA Afram sig också. Han har väl fått informationer på något sätt. Jag tycker att det är väl en, jag ser det mer som en uppmaning än ett direktiv, men nästan klar, men det här är ett mejl, sidan, det är processgruppen avsnitt 5, sidan 85. Bilaga 13c, sidan 62. Barbaros Ökten skickar en fråga till dig bland annat. De är intresserade av att bedöma investeringen i andra. Kan du göra lite större snar? Ja. Att göra en investering i AI Undertaking 3 som har innehåller aktier och bonds i brev. Och sen så frågar man om ett antal saker, hur det går för era finanser och liknande. Du vidarebefordrar det här direkt till Emil. For your information. Varför vidarebefordrar det till Emil? Jag tror inte vi bara klara med de här affärerna och bankaffärerna. Jag tyckte det var av intresse för samtliga. Du sa innan att du inte visste vem Barbro sökte, var han var med i någon mejlslinga. Nej, jag sa att jag kommer inte ihåg det i varje fall. Här har ni ju flera namn, Antoni Kjell, jag minnas alls, Barbaros och den här. Barbaros har ju sa jag också att det var någon som var intresserad av att investera. Det förekom väl en del sådana mejl och samtal såklart när vi försöker få in pengar i bolaget. Okej, okay, så det här är Barbara sökte någon som så att säga är intresserad av att investera? Eller? Det var så du beskrev det här. Jag såg ju det dokumentet tog upp här. Och varför ska Emil få reda på det? Jag tror att han fortfarande var involverad i de här betalningslösningarna för bolaget. Vi hade ju inte löst det med bank då, tror jag. Det var väl jätteviktigt. Vi gick ju på, bolaget gick ju på jag inte säga knä, men bolaget var ju alltså ansträngd i sin likviditet. Någon ytterligare fråga bara. Han uppfattade som att Emil var behjälplig att den här affären skulle gå bra. Hur länge var Emil behjälplig då? Vilken period? När slutade han vara behjälplig med såna här frågor? Vad som
vet inte jag om det fanns någonting, att man var behjälplig till Afran på något sätt, men när vi hade löst det här med, min minnesbild är att när vi hade löst det här med bank och betalningar och han liksom, vi fick stänga ner, eller blev, när kontot på banken till slut stängdes ner, då upphörde ju, om jag inte minns fel, all kontakt med Emil. Sen dess så, jag tror jag såg han kom på besök en gång sommaren eller hösten på kontoret och sa hej. Mm. Och så att snacka lite med Afra, men sen så sa vi bara, vi får ta en lunch, men det blev aldrig någon lunch. Ja, vi kan stanna där. Så. Ja, vi är klara. Mm. Ska ni flytta om då? Jag ska inte ta paus. Ja, jag kan ställa någon fråga. Nej, vi tar det. Nu får du då. Ja. Alltså det måste bli tid till försvararna också. Ja, vi tar inte det. Ja, vi tar paus.